Tjena, Björn på Pölle Sport här. Vi ska prata lite snabbt och kortfattat om hur man kan förbättra sin skinskida vad gäller glidet, men även fästet. För det är ju som så, när man köper sin skinskida så tror många att den är helt vallningsfri och det bara ges ut i spåret. Och visst, så är det faktiskt, men det krävs lite medel för att förbättra upplevelsen på den här. Och vi ska börja med skindelen. Här är det ju som så, åker man på ett skitigt spår exempelvis så kommer ju huden att ta upp mycket av den skiten och det krävs då att man rengör produkten. Här har vi ju väldigt bra produkter både från Vauti, Swix och andra fabrikat. Det ska inte användas vanlig vallaväck, för vanlig vallaväck kan helt enkelt lösa upp huden under och göra att huden lossnar. Så en separat rengöring för skinnen är väldigt, väldigt bra att ha. Rengöra huden får man helt enkelt visuellt titta och känna när det är dags att rengöra. Man har på preparatet på huden. Finns även i sprayform. Och sen så torkar man rent fram och tillbaka, brukar jag rekommendera, tills man har nått önskad effekt. Vi har även impregneringsprodukter som man helt enkelt antingen sprayar eller stryker på. Detta gör att snön och vattnet transporteras bort snabbare och detta gör också då att man förbättrar skidans glid. Sen har det ju kommit väldigt mycket flytande glidpreparat som fungerar väldigt bra. Och det gör ju givetvis att glidet blir bättre på sin skinskida. Även här så, i det här fallet, så stryker man på sin glidzon. På det här sättet. Så man täcker ett tunt lager. I de flesta fallen så låter man det dunsta från en kvart. Ju längre tid man låter det vänta, desto bättre slitstyrka får man. Det här krävs ju inga vallaställ för att göra det här, utan det räcker med att man kan stå och hålla skidan. När det har dunstat på glidzonen så använder man en vanlig nylonborste för att polera upp. Vi säljer givetvis olika paket. Vi har två, tycker vi, väldigt prisvärda paket från Vauti och från Swix, där man får både glidvallan och de skinpreparaten som man behöver ha för att få ut maximalt av sin skinskida. Lycka till och ha en trevlig resa i spåret!